Ja, välkommen tillbaka. Då ska du få se hur jag gör från början av en akvarell, hur jag gör en himmel och så vidare. Lite tips inför det. Jag vill bara visa att när jag har börjat en målning så har jag tagit en passepartout för att kolla in pappret då, att det blir 70x50. Så det här är ju den som jag har lagt ut tidigare här i den här serien. Så nu kommer jag flytta på den. Sådär. Det här pappret har jag blött upp därför att nu är jag i min tvättstuga bredvid ateljén. Och då har jag ett munstycke här som jag då egentligen bara duschar på pappret så att det är helt blött. Men det som är lite annorlunda med den här det är att jag har gjort lerstreck. Det är en horisont här som är tejpad med vanlig maskeringstejp. Och det är det som kommer bli själva horisontlinjen här. Då vill inte jag att himlens färg nu ska rinna ner i det som är här så att jag stoppar det lite grann. Det är ju inte ett måste att göra så här. Man skulle ju kunna ha egentligen att man har en papperstuss och ta bort den färgen som rinner. Men det här kanske kan vara kul att få se hur jag jobbar när det är vått i vått. Det här pappret är också ett franskt papper men det är 300 gram så det är lite tjockare. Så kanske ni ser att jag har inte tejpat det här ännu. Och det är för att jag vill att det ska finnas en möjlighet att jag vill vicka på pappret. Samtidigt som jag då kan vicka och få det utspänt även på det här sättet. När den börjar torka sen, då kommer jag tejpa runt hela akvarellpappret. För att det sen inte då ska bli buckligt. Som det skulle bli om man lämnar det helt fritt förstås. På det här sättet så kan jag sen flytta hela den här målningen in till mitt ritbord och fortsätta där. Så att jag visar lite grann hur jag börjar. Då har jag på mina såna här papptallrikar redan klickat ut färg. Jag börjar faktiskt med de ljusa färgerna för det kommer att komma lite solljus ner mot vattnet här. Och sen kommer jag göra en lite granna ljusblått. För att det ska bli lite mer kanske lite sommarkänsla över det. Sen har jag då redan i förväg lagt ut papperstussar här. Så att jag redan innan här nu vet att jag kommer att skapa molnen med de här. Kan också vara bra att ha en som man kanske vill ta bort färg ifrån man skulle rinna för mycket egentligen. Så jag kör på för nere i min ho här då har jag också vatten helt enkelt så att jag hämtar vattnet nu från min högra sida. Och då tar jag en ganska så bred pensel som det är mycket vatten i. Och så ska jag börja egentligen med den här ljusa tonen. Då blandar jag upp den gula färgen här. Det är pigmentet jag vill komma åt i de här tubfärgerna. Så har jag ett kladdpapper på sidan här så jag kan kolla hur mycket det blir. Ofta så blir det ju ljusare sen när det torkar så man ska ju inte vara så rädd för att det blir lite mera. Då ska jag göra någonting sånt här. Jag klickar ut den här färgen så här. Sen ska man ha lite mer vatten. Lite mer färg, lite mer vatten. Vi börjar redan här uppifrån. Så, och fortsätter ner här på den här sidan. Nu är det väldigt praktiskt för mig för nu kan jag då redan i det här skedet så kan jag vicka på målningen. Jag kan ju vicka åt alla håll för att jag kanske då vill ha den, styra den lite grann så här. Det känns lite konstigt för mig att man gör så men jag tycker det här är en ganska bra metod. Sen tar jag bort lite färg också med den här tussen då. Här ska jag inte ha den färgen. Så, vi ska ta lite. Ska ta ner den lite mer så här. Så jag. Där. Nu har jag lagt liksom första lagret då.
Sen vet ju jag med pastortoakanten här ute så kommer det gör ju ingenting om jag skulle testa färgen här ute. För det kommer ju inte synas, för där kommer ju den här vita på spåren. Så ibland så ska man liksom tänka på att ja, men jag kanske tar med fingrarna så att det blir tumavtryck. Men det gör ingenting. Jag fortsätter att gå på med en som är lite mer orange och lägger den uppe på. Samma sak här, jag fortsätter ner. Den som jag vill att det ska komma in i målningen. Så. Och lägger även lite ockra färg som jag blandar upp i den här. Så. Den sådär. Nu kikar vi lite. Så kan man då styra det här igen så att det får rinna ner. Så nu är det liksom en diskbänk så här, så är det ju ingen fara med att det rinner ut. Det är klinker golv och ja, det har ju kommit på väggen här, men det kan man ju måla över om man skulle vilja. Ta bort lite färg här. Så är första steget på den här. Ska jag ta och jobba in. Jag har faktiskt sköljer ur den här penseln lite. Sådär. Samma sak här, att jag jobbar ju från höger nu eftersom jag har horn där. Och då vill jag ju inte att det ska... Man ska inte tappa in färg här, därför hämtar jag färgen från andra håll. Så jag brukar liksom köra med penseln så eller framför. Det jag gör nu är att jag faktiskt gör samma sak med... Jag ska blanda upp den här blåa, ljusblåa färgen. Som jag då vill ha ganska så mycket av. Så hoppas vi ser. Får in ganska mycket i penseln. Mycket pigment. Nu ska vi se. Och då gör jag så här att jag tänker att den här ska ju ligga här någonstans. Så jag helt enkelt gör den i olika nivåer mellan här. Lägger ut den i partier. Så här. Kommer ni få se sen när jag gör molnstrukturen igen här. Om jag blir trist så är det för att jag koncentrerar mig när jag jobbar. Nu ska vi se, då kan man låta det här rinna lite grann. Jag ska få styra det här åt olika håll. Rinna. Jag tar det ibland uppåt. Så det här är uppåt i bilden nu. Så låter jag rinna ner så här. Märker man då att färgen fastnar lite grann någonstans. Då tar man bara mer vatten, ganska flödigt så här. Så att man får hämta upp det. Så här. Och jag låter färgen egentligen jobba på det här sättet, att jag vill att den ska rinna. Det är ju för att man håller på att dutta för mycket, alltså med pigment i en pensel. Om man mera målar på den här, då tycker jag att det blir... Att man liksom jobbar fast den färgen för mycket. Så skulle man liksom hålla på flera gånger med penseln som det här färgen. Då får man ett problem där att man många gånger får för mycket färg som man trycker fast pigmenten i pappren. Nu är det så här samma sak, att jag jobbar ju då att det ska komma ljus ner från det här hållet. Nu ska vi ta och dutta bort det där, men jag vill ju inte ha där. Men jag vänder då den på sidan för att jag vill att det ska ännu mera synas att det kommer från det hållet. Det kommer ni få se sen när den liksom blir slutdelen på den här. Så här har jag valt att göra nu. Då kan jag välja att jobba med mörkare färger. Jag tvättar ur penseln. Och har valt då, ska
ska se här, nu har vi tagit indigo, här ska finnas. Och det var ultramarin, indigo fanns på andra sidan. Nej, jag skiljer upp ensam, nu blev det fel. Tar jag på mig. Se här. Vill jag ha mörkare? Där borta var det. Den färgen vill jag. Att våga bryta av här nu. Lättar upp den lite grann. Där. Testar jag här på mitt papper. Ja, verkar rätt okej. Okay. Jag kan nog våga ha lite mörkare ändå. Så. Då lägger jag det. Jag har gjort en liten blyertskant här. Då kommer jag nu att välja att faktiskt lägga en mörk ton här. Och hämta lite mer här faktiskt. Så. Det här gör inte heller någonting att man vågar göra en himmel som är bryter av med lite olika. Så jag sparar ändå en hel del vita partier. Så, och så om man då tittar på den så märker man här att tejpen stoppar ju upp det här överflödiga. Det är på väg att rinna här. Då kan man till och med dutta lite med pappret. Så, nu ska jag tillbaks lite grann med färgen uppåt. Så kommer de ju här flyta ihop i varandra. Här uppe kan man se att det har fastnat pigment där uppe. Det är ganska lätt att åtgärda. Man kan till och med ta en helt ny pensel som är ren och rättar man bara upp det med lite vatten där och låter det rinna ut lite mer åt det här hållet. Så. Sen får man ju inte glömma att den här färgen är ju, jag ska börja med den ljusa här borta. Den ska ju också finnas här, ska den finnas. Så att det får rena det här också. Här ser det ut nu. Här borta håller på att bli en kant, men det är ingen fara. Det kommer ni att se sen. Så här ser det ut. Då ska ni se. Vi ska ta och få lite grann av så att den blir renare, den färgen. Jag kan till och med lägga den på pappret här. Så, jag vill ha den här ljusblåa. Som vi ska hämta med och rengöra penseln. Och så hämtar vi upp den så att den blir lite snyggare. Och så tänker man att ja, men den ska ju finnas här. Den ska finnas här borta. Det blir faktiskt den tonen av det här. Och jag låter det här rinna. Stann i vatten. Så. Och jag skjuter tillbaks den genom att dricka på hela den här och gör så här. Nu är jag nere här på passportåkanten. Så då kan man ha lite koll på det där. Det som har hamnat då på maskeringstejpen här, det spelar egentligen ingen roll. Men det ska bara egentligen ta bort det med pappret. Nu ska ni få se. Vi har ju fortfarande inte tejpat fast den här. Det jag gör då, det är att jag flyttar undan lite grejer. Jag tar det här pappret och ser till att det inte är liksom så att jag torkar här, utan jag ska ju mera dutta med en oregelbundenhet. Och för att få djup perspektiv i den här bilden så vill jag ju inte att den ska vara platt, utan jag vill att det ska få struktur så att man får molnformationer. Och det man kan göra så här då, det är att man helt enkelt bara lite lätt lägger på
några ställen så här där man känner att man tänker att det kan finnas lite moln. Så molnformationer. Då gör jag det lite så här oregelbundet där jag klickar bort färgen egentligen. Så, ja. Nu är horisonten här nere, det kan se ut som att det rinner ner så. Jag går på med lite grejer så här. Som ser. Det är liksom lite, jag ska ta ännu mer att den är lite hårdare. Sådär. Kommer få formationerna så. Det händer lite mer, det blir lite mer spännande. Lite grann uppifrån här. Så, det där låter det vara. Så, det ska vi ta bort. Då kan man också emellanåt titta in i bilden så att man ser att man inte gör för stora. Det skulle kanske bli konstigt om det blev för stora moln i förgrunden. Utan det ska ju kännas naturligt eller att det blir en bra del av det. Form på det hela. Nu ska jag ta lite nytt papper som är helt fitt här. Det man ska tänka på här är att när jag då gör, så bara kika lite. När jag trycker det här pappret, ja men då trycker jag ju fast pigmenten i pappret så att på något sätt får nästan vara lite beredd på att det blir det som jag trycker fram där. Det är så lätt att ändra sig då. För då har ju pigmenten fastnat. Ska bara kika så här så bra. Ja men nu börjar jag likna något. Det är ju ingen fara att den här maskeringstejpen sitter här, för att så länge det inte är mer färg nu så kommer det inte hända så mycket. Så att jag kommer egentligen se till att den blir ganska luftig. Här är ju ett ljust parti, då skulle man ju kunna tänka sig att det ändå skiner igenom lite så här. Liksom softar upp och lättar upp kanterna på den där, hela vägen upp här. Här kommer ju passportoarkanten. Där kan man också låta det nästan så att det ser ut som det kommer igenom ljus där. Så här kan man se till att man följer det lite grann i det här nedre också. Så här. Nu börjar jag känna mig lite nöjd med den. Att vi ska låta den vara så. Skulle kunna lägga. Ska jag vara lite bråkig här och lägga.